Stop motion-animering är en teknik som helt enkelt bygger på att en lång rad fotografier sätts samman till en film. Med mycket tid och tålamod kan du göra en hel presentation som stop motion, men du kan också använda tekniken för att göra en kortare sekvens som visar hur något fungerar eller drar åhörarnas intresse till något viktigt. Du kan animera det allra mesta som går att förändra och flytta runt. Det finns massor av appar och program som går att använda för att göra stop motion. Principen är ungefär de samma i alla jag har testat. Nästan alltid är det så att du börjar med att starta ett projekt. Sen kan du behöva välja kamera ifall det är så att du har olika kameror. Och sen tar du en bild och sen förändrar du utseendet och tar en ny bild och förändrar och tar en ny bild och förändrar och tar en ny bild. Ibland finns det möjlighet att välja att se både föregående och nuvarande bild. Och det är en bra funktion som gör det lättare att placera figuren rätt. Det brukar också gå att provtitta på sin film. Och ofta går det att ställa in hastigheten. Ju fler bilder per sekund, desto mjukare går det att få animeringen. Men å andra sidan behövs det väldigt, väldigt många fler foton. När du är färdig behöver du exportera din inspelning som en film. Det kan se olika ut, men i nutida appar är det vanligt att man har antingen en dela eller en spara-knapp.